säger så. Det ser inte särskilt vackra ut. Vi ska åka nu till Saigon. Så nu ska vi spendera de kommande 20 timmarna på detta tåg. Så här ser det ut här inne. Trevligt. Här är vår kabin. Det är platsen. Flexibilen längst ner. Jag har den platsen. Men just nu är det inte full. Nu är vi bara tre här inne. Så inga större problem än så länge. Men ja. Vi får hoppas att det här går bra. Erik. Beställde lite mat. Vi skulle beställa två. Men det beställde vi. Vi har inte råd med två. Men ja. De lade ut pengar innan vi åkte. Så vi får inte gälla. Där blir vår lunch, frukost och middag. Så är det. Men nu är vi halvväg. Och då är det bara cirka 10 timmar kvar. Ja, man har ju haft bättre dagar. Fast nu är det. Jag ska gå lägga mig. Ja, Johannes försöker sova. Jag vet inte vad som händer med mitt hår. Nu är klockan 10 och det är 6 timmar kvar så att vi ska vara framme. Enligt tidtabell i alla fall. Så hoppas att vi kommer fram då. Jag har aldrig varit med om så jobbig resa idag för jag blev jättesjuk precis när vi kom tåget. Alltså jag tror att det är bihåleinflammation eller någonting. Kanske lite dramatisk, men alltså, jag kan inte andas så mycket. Så jag har bara suttit och snorat ner hela vår kabin. Johannes har ju bara suttit här bredvid mig och bara lyssnat på mig typ hosta och snora i ja, snart 20 timmar nu. Och man är ju väldigt gällröst typ, vad man hör, men ja, jag längtar bara efter en ordentlig säng och inte den här jäkla träbänken att ligga på, alltså. Inte en rolig resdag idag. Utöver min väldigt otajmade sjuka så blev några andra turister typ två kabiner bort från oss rånade. Eller det var någon som hade typ stulit deras plånbok och någon stod som hade pengar medan de sov och tåget stannade på någon plattform. Så var förmodligen någon som smög in och tog den. Så ja. Så att jag har gjort min egna lilla uppfinning. Jag hade ett extra skosnöre med mig i väskan. Så jag har ju knutit fast alla mina väskor i mig när jag sover. Så att om det är någon som rycker i dem så känner jag ju det. Smart va? Så jäkla smart. Tack. Klockan är 4:30. Där sov vi. Men äntligen framme. 20 timmar klara. 20 och en halv faktiskt. Ska vi till Donken? 4:00 Ja, det blir en Donken-börjare nu. Till Frulle, vad det nu blir. Jag är knappt klar för den här resan. Morgon på Donken. Vilken romantisk soluppgångsfrukost här vid Dorsin. Nice, nice. Nice. Nu är vi i Saigon. Vi har precis gått ut ur dörren. Och där vi är. Håll in i kameran. Som kan se så är det väldigt mycket större hus här än vad det var i Hoi An. En riktig stor stad. Nu ska vi till ett känt hus som har massa kaféer.
café apartments i ett lägenhetshus med massa kaféer. Precis, så för varje balkon så är det ett nytt café. Det ska ju vara något man ska besöka eller vad det är. Ja, det är det. Café apartments. Så allting här inne är bara massa kaféer. Ja, ja. Till och med lite restaurang också. Och så går man in här nere, jag tror det är där. Men det kostar pengar. Det kostar pengar att åka upp. Du kan inte betala för att fan gå upp till restaurangen alltså. Wow. Två drakar. Det är som vi. Stabilt namnbyte. Fina drakar och sånt här. Lite turister också. Och Ho Chi Minh-statyn framför parlamentet, eller The People's Committee of Ho Chi Minh City. Wow. Vi har faktiskt inte märkt först idag. Nej, det är ju Lexibar. Ja, men vi bor precis bredvid Lexibar. Här är då vårt hotell. Och där är Lexibar. Ödet. Wow. Men till vi. Här är då vår frukost. Nu är vi Saigons katedral. Eller deras Notre Dame. Och, den är under lite ombyggnation. Så den är inte så jättekul att kolla på just nu. Men ja, här är den i alla fall. Och nu efter ska vi till Bokgatan. Eller Saigon Book Street som den heter. Eller Ho Chi Minh City Book Street. Eller hur man nu vill säga. Ja, den är nog fin där om några år. Ja, om något år är den färdigbyggd. Ja. Och precis bredvid katedralen här så ligger ju deras post office. Ja, det här ska vara väldigt känt för att det är väldigt vacker arkitektur. Det är fint här inne. Väldigt fransk stil. Ska påminna då om arkitektur som Notre Dame eller... Ja. Något sånt. Något sånt. Ho Chi Minh Book Street. Ska se om vi hittar någon bra bok att läsa. Ja, en massa böcker överallt. Här har de en liten bokbuss. Johannes har köpt en ny bok. Mm. Mycket bra. Bali bra. Tills när vi ska till Bali. Vi har nu varit och fikat. Mm. Vart är vi på väg nu? Vi är på väg mot Banana Mama Rooftop. Så vi ska sätta oss på en rooftop. Och sen blir det nog en tidig kväll så vi kan vända på dygnet imorgon. Exakt. Precis. Så vi ses på rooftopen. Du ska inte gå upp och sjunga. Nej. De hade blivit för avundsjuka då. Vi är lite friskare också så att vi känner oss lite piggare. Och nu har vi även bokat Sushi Tunnels till imorgon. Så vi ska åka och kolla på tunnlarna. Men idag ska vi åka och kolla på Independence Palace och War Remnants Museum. Så det är rätt nice. Var är vi nu? Independence Palace. Wow! Mäktigt! Vad står det? I have to take picture. Ja, det är lite pansarvagnar. Wow! Till och med blomkrukorna är fina. Mm, jättefina. Som du. Ja, sluta. Vilken fin matsal.
Mm. Bra information. Good stuff. Tänkte du de satt här i bion alltså, och kollade? Snålade ju lite på sitt plats eller? Ja, det kan man faktiskt tycka. Alltså, men tänkte du de satt här och kollade på bion så bara, åh nej, kriget kommer. Då kan de bara springa ut hit till helikopter. Där ute. Punkt. Så har en biosalong på den också. Stridshelikopter så här på taket. Nu har vi varit på vad heter det? Independence Palace. På Independence Palace och vi firar med lite smoothie efter. Så jävla varmt. Nu är vi inne på krigsmuseet. Väldigt solig dag idag. Det är coolt. Inga dåliga plan de hade. Här har vi artillerikanonerna. Inte dåliga. Lite olika vapen från som amerikanerna använde i Vietnamkriget. Väldigt coola. En soldat. Det här var många som liv för bara 50 år sedan. Dags att slå Lexi i schack alltså. Dags att slakta. Det är jag som kommer vinna.